tenkte at vi skulle försöka att jobba lite grann med en polska från Ore. Östra Dalarna, nästan uppe vid Hälsingland. Den går i G-moll, Gustav moll. Men jag väljer att spela den i D-moll, David moll. För att då kan jag spela här med D-bas som jag brukar ha när jag spelar folkmusik. Alltså min E-sträng är nedstämd till D. Och då kan jag spela här och jag kan spela här. I originaltonarten G-moll så kan man spela D-mollgreppen med capo på band 5. För att om du spelar D-moll här så klingar det G-moll. David-moll klingar Gustav-moll. Men eftersom om jag spelar samma sak i D-moll så kan jag spela det en oktav upp. Och det tycker jag är så kul så att därför spelar jag den i David-moll. Okej. Men vi gör väl så här att jag spelar den min version, min dagens version, och sen går vi vidare om du har lust. Intro. Thank you.
Ungefär så kan man göra med den här låten. Då ska vi se. Här gör jag alltså en lite simulerad andra stämma. Jag tar alltså melodin. D-strängen, 12:e bandet. D-moll. Nu vet jag faktiskt inte. D, A.
Ja, det är alltså bara D-moll och A, eller A7. Det är första delen då. Första reprisen, AD. C-dur-akkord. Lite svårt att se, men om vi säger vanliga barré-C är där, så tar jag det där barréet med pekfingret och så tar jag E med tredje fingret och så tar jag G med fjärde fingret och då får jag E-C-G, en C-dur-treklang. Men alltså det borde vara någon slags A plus A plus femma A A plus. Det är nog det bästa. Och så upp till F igen. Och C. Och A och D A.
reason. F. Starkare.
så här försöker jag att simulera lite tvåstämmighet. Alltså jag låter, om vi har melodin där, F, G, F, E, E, F, D, F, E, F, nej, F, G, F, E, E, F, nej, nu svamlar jag. F, G, F, E, F, E, D, så låter jag D vara med på första, där, D, sis, A, alltså de tre tonerna är med. Och då måste man krångla lite med fingersättningen. Första, nej, andra och tredje fingret. Första och andra fingret. Tredje och fjärde fingret. Lite krångligt, men då får man med de tre tonerna som någon slags andra stämma. A plus, nej, jag vet inte 17 vad det är egentligen. Det är D med där. Det här är ju D-moll med A i basen. Och andra gången så gör jag en annan fingersättning här. Alltså D och F, sis och E, jag flyttar samma fingrar och så ett ensamt D och så G, sis, E. Och så D, F. Till ett F. Okej, då har vi hela. Sen brukar jag sluta med väldigt försiktigt. Samma sak, men mycket mindre. Eller liksom försiktigare. Fade out. Så att man får, alltså låten börjar här och så stegras den och så blir det värre och värre och värre och värre och så slutar den och försvinner ut i dimman. Ja. Nu tror jag att du har tillräckligt med verktyg för att göra din version av den här. Det är alltså fel tonart, men mycket bättre på gitarr. Men på fiol blir det väldigt svårt att spela i D-moll. Man får flytta mellan oktaver och sådär. Så det kommer inte de att gå med på. Och då spelar du melodin. Eller hitta på ett annat komp i G-moll. För så här är den i G-moll.
flera varianter. Men nu tar vi och spelar den en sista gång. Så kan du kolla om jag spelar lika som jag gjorde första gången. Det är inte helt säkert. Thank you.
ungefär så. Jag är inte färdig med den här låten. Det blir lite olika för varje gång. Men jag är tillräckligt färdig för att ge dig verktyg att göra din version av den här låten. Experimentera och lyssna på original och gör din egen version. Det är jättekul. Vi ses när vi rockas.